vi ska göra och fastslå liknande, så kan det ibland låta som om det är något politiskt i det, men det är det absolut inte. Det är inga politiska ställningstaganden. Däremot kan det vara att man tangerar vissa frågor som är väldigt heta, som diskuteras nu, som det finns utredning kring och så vidare. Och vi måste ta ställning på skolan kring hur vi vill ha det, utan att också tala om hur det ska vara i resten av samhället. Men för oss är det i alla fall viktigt att ha en viss inställning och förhålla oss och tolka de lagar och förordningar som finns. Den här gången spelar vi också in det här framförandet. Vi spelar in det för att kunna återanvända och sprida, men det finns andra tankar kring det också. Vi har några som är på utbildningen som kommer att få se vad som har sagts. Men vi vill också ge möjlighet till att diskutera det här. Få vara tydlig, kunna titta igen och se vad det vi sa. Vad menar vi då? Var det något som formulerades fel? Och sen att vi ska stå för öppenheten. Jag hörde igår blivande eller kommande finansministerkandidater och alla som kan tänkas kandidera till den posten. De diskuterade och sa att de ville ha öppenhet i skolan kring väldigt mycket saker. Det var allt från bokföring till annat. Här är också ett sätt att vara öppen. Att föräldrar får se vad säger vi till personalen. Hur säger vi det här? Vad är det vi vill ha? Vad är det för inställning vi signalerar ut? Är det något fel ska vi rätta till det. Och är det så att vi är tydliga, då ska det också signaleras utåt. Sen att det just filmas. Här är viktigt. Idag lever eleverna i ett samhälle där de fotas, filmas. De gör det många gånger själv, men ändå. Så läggs det här ut och man är utsatt för väldigt mycket. Inte minst näthat. När någon påstår någonting. Kvinnor, yngre tjejer drabbas särskilt av det här. Och då är det så här att om vi då vill att de ska vara entreprenöriella, de ska använda den senaste tekniken som finns, de ska göra allt det här nya, och så gör inte vi det. Jag räknar, han vågar inte spela in en film, för om han säger något fel, då kan de sätta dit honom. Funkar inte. Hur kan du då säga att en 16-åring ska göra det i ett klassrum? Riskerar det spridas det av. Och det här problemet hänger ihop, det trasiga klockor, det är ett bra exempel. Jag citerar honom tidigare, jag gör det igen. President Clinton sa 2012. Ingen har rätt hela tiden och en trasig klocka har också rätt 2 gånger om dagen. Vi försöker leva våra liv mellan dessa två ytterligheter. Det finns människor som står och säger kommer aldrig gå, det där är fel, kommer aldrig gå, det där är fel. Ja, någon gång får de rätt av. I Sverige har det talat sig för blinda, hönor och kor. Ja, någon gång så händer det ju. Men vi kan inte anpassa hela verksamheten efter alla som letar fel. För det är det vi säger åt eleverna. Våga, chansa, pröva. Ta inte ett nej. Om banken säger nej, ge inte upp. Gör som Ida i Rapunzel av Sweden från Umeå. Gå förbi det och skapa mångmiljonföretag. Så här är en viktig inställning som vi skickar ut. Jag kan inte säga att det här är något större internt problem på Ådalsskolan. Jag känner att vi har från att man sa nej, det kommer aldrig bli någon iPads på den här skolan. Så har vi rört oss på ett helt annat sätt. Nu ser man att jo, då är vi överens så kommer det hända saker. Tidigare genomgångar jag haft och efter just sommarlov så här handlat om det här. Jag talade 2012 om Europaresan med min son i rullstol och hur det kunde tolkas ur en kristen tradition och västerländsk humanistperspektiv. Köp av shampoo bullar jag har fortfarande samma frisyr som då. När det gäller grupptryck och frivilliga. Och den här gången är det spritt under föreläsningen som ni kommer att få se. Lite olika exempel. Styrning och ledning inleder nu. Och som ni märker så kommer det vara ganska högt tempo. För det här är den enskilt största PowerPoint-presentationen som någonsin har skapats i världen. Och vi har till 11:30 på oss. Men det blir nog en sträckning. Så här ser det ut. Ledningsgrupp och lokala ledarskapet. Även om jag säger jag här så har mycket sagt det är vi. Så att slinter ordet så är vi eniga kring det här. Chefstätheten är ett problem idag. Är det så att ledarskapet funkar? Ledarskapet är det som ledare och till exempel anställda, vilka följare den är, hjälps åt med. Om ledarskapet funkar, då behöver det inte vara så himla chefstätt.
Det är ett problem när man bygger upp kontrollapparat som är större än själva verksamheten i många fall. Åtminstone proportionellt. Det problemet har vi i andra sammanhang också. Kultur och klimat kommer vi prata om. Och stöd, kommunikation och personalåtgärder. Om vi tar ledningsgruppen och lokala ledarskapet så ser det ut så här då. Nu kommer vi ha i ledningsgruppen här. Fackliga organisationer. Vi kommer eventuella justeringar senare kan vi göra givetvis om fler representanter behöver vara med. Men där har vi åtminstone en minimum av medlemmar. Och det är helt enkelt för att vi känner som mycket inledde. 2 personer vi kallar det för ledningsgrupp känns ju lite överdrivet. Vi har lokala ledarskapet som också genomförs, utövas av programansvariga. De är ju förlängda armar på många sätt. Vi hoppas på än snabbare beslutsfattande. Vi vill att det här ska bli smidig organisation, ännu smidigare än vad det är idag. Vi är på många sätt förebilder, det är ingen snack om det. Men vi får inte nöja oss med det. Förbättringar, justeringar, framåt. Förankrade beslut ska vi fortsätta med. Man får inte alltid som man vill, men man ska ha haft tillfälle och möjlighet att föra fram vad man tycker i de olika grupper och konstellationer som erbjuds. Färre möten. Det är inte rimligt att vi ska ta 4-5 möten på oss för att komma fram till någonting om vi klarar av det här vid ett tillfälle. Det betyder att förarbetet måste bli bättre för att då komma till skott med besluten. Och där är en gång har det fungerat väldigt bra. Vi vill bevara det. Att skära ner på ledningssidan ska inte skapa problem. Vi ska göra det bättre på någonting. Snabbare återkoppling. Snabb återkoppling till personer så fort och fel har jag skrivit. Det här har ju myntats. Inte minst efter en föreläsning vi hade. Och jag tänkte ge vår syn på det där. Det här är jätteviktigt. Ibland när saker och ting går fort, alltså ett beslut fattas skyndsamt, så kan det vara så att man uppfattar det som att nu gick det fort. Det är större risk att det blir fel. Vår inställning är det här. Och min personliga erfarenhet stämmer överens med det. Jag har varit med oftare när man inte har fått svar under väldigt lång tid. När man inte har fått det beslut, antingen man vill ha eller nej. Men det har tagit väldigt lång tid. Det betyder att när meddelandet väl kommer är det för sent att agera. Känner ni igen det? Då är det rimligare att ge besked snabbt så att om det har blivit fel har man tillfälle att göra något åt det. Det betyder inte att man slarvar med en utredning till exempel. Konkret sak är att om det händer någonting med en elev idag så behöver vi inte ta utredning om en månad. Vi träffar elever och föräldrar dagen efter, vi talar om vad vi har kommit fram till och så ger vi beskedet till de parter som är inblandade. Är det fel, då hinner vi reagera. Det behöver inte byggas upp en frustration över tid på att man inte vet. Och det är det här som är det viktiga med snabb återkoppling. Det behöver inte bli fort och fel för att det går snabbt. Utan vi ska göra det ordentligt och vi ska ge tillfälle till människor att reagera om vi gör fel. Ingen av oss mår bra när vi fattar fel beslut och det ska inte vara en prestigefråga någonsin. Att nu har jag sagt det, nu kan jag ändra det. Och fortsättningsvis kommer vi också ha tyngdpunkt på e-förmedling. Jag hittar på det här bäst. Apropå kreativitet. Vi informerar mycket via mail och portalen, intranätet. Och det tänker vi fortsätta med samtidigt som vi har våra reguljära möten, träffas i aulan, har ledningsgrupp, träffar fackliga och andra. Och det här är egentligen bara ett påminnelse, ingen större förändring. Och anledningen till det här är helt enkelt att spara tid åt människor. Behöver man så är dörren öppen, men den är öppen just för att alla behöver inte mötas hela tiden. De som klarar sig med den information som de får. Bra. Kultur och klimat. Hur förbättra kulturen på kontoret? Var glad, var riktigt bra på det du gör, hjälp de andra med och så. Det ligger mycket i det där. Att vara bra på det man gör märker vi mer och mer. Till eleverna finns det olika typer av framtidsmaterial som släpps ut där man talar om att jobb är inte jobb längre. Det är livsstil. Det går inte att räkna med 8-17 jobb i framtiden. Att du på något sätt kapar ditt engagemang för 17 och så far det hem. Utan väldigt mycket handlar om att tycka om det du gör. Om det är anpassning till livet eller anpassning till de generationer som kommer, det får man ju fundera över. Idag har vi generationer som inte står ut med att ha tråkigt. Det vore jobbigt att dömas till 45 års arbete med något som är tråkigt då.
värre än fängelsestraff på många. Och jag märker också när det gäller läraryrket, det här känns av de hundratals medarbetarsamtal jag har haft, så är det en sak som är gemensamt, och det är att det är ett engagemang som driver. Lärare lever med sina jobb, de sover dåligt när det går dåligt, de mår bra när det går bra, helger, kvällar, nätter. Man är en sämre förälder, sämre partner när det är tungt på jobbet. Och när det går bra, ja, då är man lycklig rakt igen. Och då märker man att det här finns med. Här existerar i våra liv. Och som chefer då, vad försöker vi göra? Ja, i de allra flesta fall inte vara i vägen. Och nu blir det lättare när vi skär ner antalet. Rent statistiskt alltså. I det här finns det dock tråkigare sidor också, som kan bli tråkigare. Delaktighetsmodellen är någonting som jag tog upp. Det var det bland det första jag tog upp när jag började här med min enhet och min personal. Här var jag försökt följa, och vi har märkt att det funkar bra för hela organisationen också. Det är att vi har ledning, talar om vad man vill, och det här är en tolkning utifrån både statliga uppdrag och kommunala uppdrag. Vi kommunicerar ut det på olika sätt. Sen kommer det en fas som är viktig. Acceptera, ja eller nej. Om man accepterar ja, då fortsätter vi vidare. Om man är motiverad, förstår, kan och vill, då leder det till att medarbetaren tar ansvar både i ord och handling. Och ställer krav. Ja, jag vill undervisa bra, men då behöver jag de här lokalerna, det här materialet, jag behöver de här förutsättningarna. Det finns också de som inte accepterar, och det här brukar vara liksom känsligt att prata om, men egentligen är det inte det. Den där pilen är inte så himla känslig, den behöver inte vara konfliktfylld. Jag har själv nyttjat det, talat om tydligt, jag tror jag jobbar på den här arbetsplatsen. Här accepterar inte jag, det ställer jag inte upp på, och därför tänker jag gå. Eller så faktiskt gå mot olika sätt. Men är det så att man har en bra kommunikation, då är det goda möjligheter att hitta det här. Och vi har faktiskt hjälpt medarbetare till nästa steg någon annanstans i olika former. Men det viktiga är kommunikationen. Och det här ska då snurra ut hela tiden. När det gäller personalåtgärder så är det så här att den rättvisa är den största återkommande delen. Jag tror att vi har gemensamt på många arbetsplatser i Sverige där man pratar om rättvisa. Inom läraryrket är det väldigt mycket kring undervisningsmängd, övrigt ansvarstagande och sammantaget arbetsbelastningen. Och är det så att ledningen inte jobbar med det här på olika sätt, då sliter det sönder kulturen på arbetsplatsen. Om det är så att man år efter år känner att någon glider runt medan jag själv sliter. Och jag säger känner, för det behöver inte alltid vara sant. Och när jag säger jobba med det på olika sätt, så betyder det inte att hela tiden kasta kurser bara. Det kan handla om att prata med människor och säga, vet du vad, du ser inte vad den andra gör, den jobbar med de här sakerna till exempel. Det handlar om tydlighet också. Men man måste vara medveten om det och vara villig att ta tag i frågan. Delaktighetsmodellen innehåller väldigt stor del av kommunikation, hjälp och stöd och chansen att visa vilja. Det handlar om fortbildningsinsatser, det handlar om att ändra kanske arbetslag, att ändra hur man jobbar och annat som det kanske behövs resurser till. Men när man väl landar på slutpunkten, då är det viktigt att ledningen inte räds sista steget. Om det inte funkar, då är det viktigt att man kliver in och gör det som behövs där. Och det som vi har sett, och det här är väldigt viktigt för mig i alla fall, det är att man har viljan att ta konflikt. Och vilja är inte samma sak som mod. Mod är något passivt. Alltså man sitter i stolen och så kommer det in ett lejon, då kan man kliva upp. Sådär. Det är en sak. Då har man modet. Men viljan innebär att om du har ett uppdrag där du ska göra någonting och ser något som kan passera, det kan försvinna i korridoren, kan man kliva upp, spola tillbaka, ta reda på vad som hände och lösa det. För problemet är, när man inte tar konflikterna, då är det rådande strukturer som vinner. Och det är ett problem. Till och med för väldigt många som ena stunden på makten kan det vara ett problem.
Idag i standardnormen är ju 50 plus svensk man med hög röst vanligast. Men idag har vi också äldre som har hamnat i till exempel IT-utanförskap. Är det så att man inte är villig att föra fram de behov som de har, så är det mycket man utanför inte har tillgång till. Kvinnor och barn alltid, det är inte bara krig, det är även vanliga samhällsscenarier där man inte riktigt får sin röst för. Jag var på Max i Virsta under sommaren. Stod här och väntade på min mat, stod en kille framför som var så här lång, ungefär kanske 10 år. Stod en man bakom kassören, hoppade över barnet och tittade på mannen. Tog honom först och frågade killen, var det i kö? Sen ja, stoppade honom och sa, han var i kö. Så sa han ursäkta, så tog han. Han menade inget illa, kassören, men det är en vana som finns. Och så här ser det ut. Och det här med att vilja få konflikt, inte i alla lägen överallt. Det är jätteviktigt att komma ihåg det. Det här handlar inte om att slå runt och bråka jämt. Och det är inte de personlighetsdrag det här ska styras av. När vi flög till Italien i somras så var det en man, 55-60 någonting, som satt bredvid mig som ville ha lite av det här ytan som man har. Det lilla man har framför sig. Från min sida också. Och ja, det här tar ju inte konflikt. Där är man lite smidig och social och försöker övertyga sig själv att det är bra. Och när han sa ja, ganska mysigt att gå. Men, och det är liksom, det är det. Men här ingår det i uppdraget att fostra. Då betyder det att det finns en inbyggd konflikt, problematik som kan uppkomma. Och det måste vi våga ta. Det här med kvinnliga barn. Kvinnor och barn alltid, men vi vet att yngre tjejer har, eller kvinnor har vissa extra utmaningar. Senast var det att var 5:e tjej trakasseras till exempel på högstadiet. Ett exempel. När vi nu talar om ledning så ska vi ha med oss att vi går in i det här nya läsåret med oerhört fina medarbetarsiffror när det gäller motivation, ledarskap och styrning. Vi har inga ambitioner att försämra det här. Förutom att Kramfors kommun ligger över riket så ligger vi på den här arbetsplatsen över Kramfors kommun och det känns bra. Vi ska bevara det på alla sätt det går och vi kommer göra minst 2 olika utvärderingar under året för att se hur vi ligger till. Det här ska vi ha med oss. Och vi ska ha med oss elevernas resultat också. Högre andel examen jämfört tidigare med slutbetyg. Vi har väsentlig minskning av frånvaron. Det har fortsatt under flera år här. Och vi har väldigt bra resultat på kursutvärderingar. Det är också någonting som vi tar med oss in i det nya läsåret. Och det här känns naturligtvis väldigt spännande för oss. Att se om vi kan bibehålla det här. Och se om vi har tänkt rätt i organisationen. Nu kommer vi köra lite grann visioner 2012, verklighet 2014. Det har att göra med motivation och lärande som kommer senare. Jag minns när jag stod på den här scenen slutet av 2011 och talade om iPad och annat. Varför vi borde satsa på det. Tog emot en hel del av de visioner som ni lärare hade också. Så har det hänt en del sedan dess. Jag talar om lite grann om de tjänsterna som jag själv har testat under sommaren. Vissa har jag haft och vissa har jag testat. Netflix, via Play, Storytel, Taylor Story och Readly. Så här ser det ut. Och tänk då på vad de eleverna kommer med för utmaningar till skolan. Det var särskilt intressant att sitta och testa de här tjänsterna under den här sommaren. För det har varit, jag tyckte någonstans runt juli att det var osedvanligt eländig sommar runt om i världen. Vi har haft Syrien, Irak, Sudan, Ebola, Gaza, Ukraina. Flygplan som har försvunnit och skjutits ner. Varje dag var det helt otroliga saker som rapporterades. Jag skickade ut en Twitter, för jag är inte sådär jättegammal ändå. Och frågade, är det här det värsta som man kan minnas? Eller hur är det? Var det en som svarade att 1982 minns han var väldigt jobbig sommar, nästan i samma områden. Och det intressanta var att då var jag 3 år och mitt i ett av krigen som han menade. Tänk vad livet kan ändras. Och så står man någon annanstans 32 år senare och pratar om just det. Och som sagt hemma, då har vi det här. Trots allt annat elände i världen. Så här ser Netflix ut. Enormt utbud av filmer. Alla möjliga saker, ståuppkomik och rubbet. Här har barnen tillgång till. När vi pratar om input, signaler in till individerna, en 7-8-åring, till och med yngre givetvis, har det här utbudet att välja mellan. Tjänsten Readly,
som handlar om magasiner och böcker på nätet. Ja, halvt obegränsat det också faktiskt. Enormt utbud. Och det här hade de radioreklam på, prova 2 veckor gratis, så jag tecknade upp mig och några nätter när det var som allra varmast så hade vi sådana här myggtält ute, så låg vi och sov. Och då vaknade en av pojkarna klockan 5:30. Och vad gör man då? Naturligtvis räcker fram en iPad. Tidigare var det alltid film, men nu hade jag något läsbart. Förstår ni stoltheten över rektor slog till som far? Nu ska vi läsa pojk. Och då bläddrade han och svepte och den här hittade jag. Klickade han på det och så började jag läsa. Nästa gång jag vaknade sa han, pappa, på sidan 96. Så oj då, härligt hur länge var jag som jag tänkte om det var små sidor sådär. Det här är vad de har i händerna. Sen går de till skolan. Vad händer där? Klassuppsättning, sitta still, färre valmöjligheter, fler barn, skrikigare miljö och annat. Och den här konflikten är väldigt tydlig. Enorm utmaning för skolan. Och vi kommer till kanske hur vi ska tackla det. Ytterligare en tjänst, Taylor Store. För en kille som har växt upp i en invandrarfamilj som har försörjt främst med socialbidrag, för detta socialbidrag som det heter då. Och de flesta kläderna var ärvda. Så har inte jag haft något större intresse av kläder. Mamma har ju köpt det mesta, eller sagt att det här får du nu från 25 år äldre brorsan. Ja, så kan man se ut då. Men jag såg en av mina före detta chefer som hade gillat det här på Facebook, sagt att skräddarsytt, skitbra, gilla. Och så var vi i Kista galleria och gick, och så såg jag den här logotypen och så stod det en kvinna där med en måttband runt halsen. Då tänkte jag, ja, det här kan ju vara intressant. Jag har ju hört att det är bra. Så Linda och barnen fick gå till någon lekhörna. Jag frågade snällt då, fråga, och hon sa ja. Får jag dit och så sa hon att det tar bara 5 minuter. Så började hon äta för skjortan. Och matade in uppgifterna och sa det att du behöver bara då gå in och välja nästa gång. Om ni märker, så ser ni Taylor Store-kläderna. Och om ni tittar så ser ni att ingenting matchar. Ser du det? Världens kaos. Ja, så där går det när man inte kan något. Men få verktyget. Och det är precis det här IT gör. Det är exakt det här IT gör. Det ger möjlighet till människor som inte har haft det tidigare. Det är vad vi får höra när det gäller vittnesmål om läsning. Tidigare killar som inte har läst lånar böcker via biblioteket, e-böcker. Ja, det är klart. Om man går 4 stycken tuffa killar i korridoren, säger inte en, jag måste då inte bli ibland och låna en bok. De är tuff, de är på väg någonstans, det är en image. Så IT ger möjlighet att göra någonting annat. Använda verktyget och göra saker som man inte gjorde tidigare. Vi kan se fram emot ett läsår med någon sorts klädchock. Vi ska omvärldsbevakning kommer vi köra igenom, sen kommer vi ta en medsträckare. Omvärldsbevakning, mycket viktig del av åtminstone hur vi inleder läsåret. Fallet Per Kornhall. Jag har lagt ut lite länkar på planen emellanåt. Jag vet inte om ni känner till det. Per Kornhall har jobbat på Skolverket, han är författare, skrivit både barnexperimentet och alla inmål senast. Känd, respekterad på alla sätt. Jag har upplevt att han argumenterar med grund i forskning och med bröderverksamhet. Han anställdes då som skolstrateg i Upplands Väsby kommun. Och enligt då så som fallet har beskrivits i media så har han då fått sparken på grund av det som framställs som oegentligheter. Ja, 7 personers felbokföring eller annat. Väldigt infekterat fall. Det som är intressant och för min del har för första gången på väldigt länge gjort mig liksom rädd. Och då pratar jag inte om det här rädslan att bli rånad i en gränd eller något, utan rädsla för demokrati och
hur saker och ting kan få ske i Sverige idag, så är det så att hans uppfattning är att det är utifrån politiska ställningstaganden som han inte har fått fortsätta sin tjänst. Det här fallet har gått i Arbetsdomstolen via Lärarnas riksförbund och han har fått tillbaka sin anställning. Den här uppsägningen var inte giltig enligt rätten. Så det blir intressant att följa det här. Men just det här, jag har sagt talat om det tidigare också, jag är otroligt glad över att vi ändå är i både en organisation och kommun där man faktiskt får säga tuffa saker. Man måste naturligtvis tänka om hur man säger det och att det ändå finns en lojalitetsprincip i det. Men vi kan tala om konstigheterna vi ser och vi har fått bra respons både från politiken i hela vår nämnd, oavsett partitillhörighet, och högre tjänstemännen. Och det är otroligt glädjande. När man ser det här så tänker man att vi har goda förutsättningar. Jag kommer fortsätta lägga ut länkar när det kommer nyheter kring det om ni själva inte följer det. Det kan vara intressant bara för sådana där bevakning att veta vad händer. Hur kan man framföra kritik idag och vad händer det? Öppna läromedel, det nämnde jag en gång tidigare när det just poppade upp faktiskt. Det här är resultatet av att några personer satt och pratade och en av dem som jobbar på Karlstad universitet tydligen sa att det här kan vi starta upp. Och via då det här Wikibooks så skapade den förutsättningar och plattform för att vi ska kunna gå in, dela med oss av kurslitteratur, läromedel och ta del av andras. Grejen med det här är att det inte färdigt att användas. Det är en framtidsfråga på alla sätt. Men som jag ser det är det exakt så här framtiden kommer att se ut. Om inte någon sorts lobbyverksamhet från de som tjänar pengar på det här sätter stopp för saker, för sånt finns väldigt tydligt, så är det sådana här öppna gränssnitt, öppna läromedel, mycket kunskapsdelning som är nyckeln för att kunna använda läromedel och data, IT, digital kompetenstips, tjänster, hur man använder saker för elever som har behov av olika typer av hjälpmedel och stöd. Så det här kommer jag återkomma till också så småningom. Det är eventuellt att vi kan få möjlighet att få hit någon av dem och prata om det här ett par timmar också. Så det håller jag på att undersöka. Omvärldsbevakning, digitala prov. Nationella prov är ju hett. Jan Hylén, som är då en av experterna i digitaliseringskommissionen, skrev någonting på sin blogg som jag tyckte var väldigt intressant. Förutom att han då driver på och tycker det är en självklarhet att till exempel nationella prov ska vara digitalt och sen rättas centralt och digitalt, så skriver han så här: det borde vara digitalt eftersom den allmänna motivationseffekt som det är väl belagt att IT har tycks alltså följa med även in i provsammanhang. Det tycker jag var intressant. 2011 när vi skulle införa iPad fanns inte det här antagandet. Folk frågade, är det belagt att de kommer att bli mer motiverade? Om ni tar in iPad, kommer det att höja måluppfyllelsen? Och då kunde vi säga, ja, man märker en högre motivationsfaktor, men det fanns liksom ingenting att ta på. Men nu är det så givet att det kommer inte ens referenser. Det har hänt på 2,5-3 år. Ytterligare en nyhet. Minskar lärarautonomin i betygssättning, var en lärare som tyckte att det här med att vi sätter betyg själva på eleverna är ett problem och det inte kan skapa likvärdigheten som vi är ute efter. Det finns starka åsikter emot givetvis, men det är intressant att veta att de för fram det. Till och med igår kväll kom det i Svenska Dagbladet att, i brännpunkter, att skolan producerar betyg, inte kunskap. Om vi frågar en elev, vill du lära dig det här eller få ett A, vad väljer de? Och så vidare. Intressant diskussion som förmodligen kommer att leda någonstans. Det måste. På sikt i alla fall. Ökad kunskapskrav slår hårt på stor grupp elever. Psykologer och läkare skrev under sommaren att de såg svårigheter med den nya läroplanen. Främst handlar det här om grundskolan, men vi har ungefär samma typ av utmaning. Och här handlar det om att de elever som är
är i gränszonen. De använder exempelvis särskolan som ett exempel på hur det är anpassat. Men det finns elever som är i mellanzonen där har olika typer av funktionsnedsättningar eller svårigheter. Och det är inte säkert att de klarar av de här hårda kraven som är i läroplanen. Flygplats övervakar passagerarnas rörelser. Vi var faktiskt på en flygplats när vi läste det här. Det var intressant. Helsingfors tänker införa någonting som gör att du då vet var passagerarna är och kan rikta till exempel reklam eller olika typer av erbjudanden till dem. Och då är det enkelt att anta vad som nästa steg är. Om jag har gillat McDonalds 10 gånger på Facebook, vad är det troligt att jag får förslag om när saker och ting kopplas ihop och anpassas till individer. Här är det viktigt när vi sen pratar om hur vi ska anpassa utbildningen, vad framtidstrenden är. Om allting individanpassas och vi har 30 grupper riktade mot tavlan på ett schema att gå till, så känns det som att vi är osynk med övriga samhället. I USA är det vissa, ganska många tydligen enligt media, som byter ut eller säljer ut sina iPads. Varför sker det? Bland annat för att en hel del av nya typer av datorer, till exempel Chromebooks, de här som inte har så mycket i sig, utan de kör direkt mot nätet med fullstort människor och så, börjar vinna mark. Bara bra att känna till. Den rörelsen finns. Det var enormt mycket tryck på iPad för några år sedan och det är fortfarande på alla sätt. Men man måste liksom höra exempel på annat också för att se om vi ligger rätt eller inte. Nu går vi över till nästan en halv hybrid här med tangentbord och så. Men bra att ligga i framkant och se vad händer på andra sidan av fram. När Richard Gerber var här så pratade vi mycket skola. Och han sa att han skulle skicka kinesiska direktivet som har kommit till utbildningsdepartementet för att rikta om politiken. Han brukar ju säga att de enda som inte är glada över Kinas framsteg i Kina är, eller Shanghai egentligen, är just kineserna. För de vet att det inte är anpassat till den framtida kraven, framtida behovet som finns. Tycker att den här diskussionen finns i Sverige, den är ganska het nu. Ingen läxa. Kinesiska skolan där man går 6,5 dag av 7 per vecka. Där man pluggar ända till kvällen. Både privat och läxhjälp och allt möjligt. Har fått direktiv att inte ha så mycket läxor. Det står till och med noll där, men något undantag kan finnas. Det är ganska otroligt. Varför gör de det? Finns något att fundera på och diskutera. Är beröm bra för förbättrade studieresultat? Det är mycket text, men det är delar av det här som är intressanta. Det är som då Hans Teker vid Lunds universitet. Han säger så här, eller han citerar då, att det blir givetvis. Om man delar ut beröm till svagpresterande elever precis vid rätt tillfälle, där rätt steg har tagits, då kan berömmet vara det incitament som eleven behöver för att fortsätta sträva. Men om man har det som någon sorts vana, slentrianmässigt, att man inte menar så mycket, då är det ett problem. Och den här delen kommer jag att återkomma till. Det kan betyda att man ger eleven en självbild av att de är duktigare än de är. Vilket då kan leda till ett problem om de ställs inför en uppgift som de kanske inte klarar av. Den här delen kommer jag att återkomma till. Men som omvärldsbevakning är det bra att säga att någon skrev det här. Rätt stort i skolvärlden var det. Gör lärandet mer attraktivt. Det är inte bara professorer och lektorer som vi hämtar exempel ifrån. Det här är faktiskt en högskolestudent som skriver till exempel att det är inte hobby längre med musik, dans och annat. Vi borde ha mer estetiska ämnen i skolan. Satsa mer på det. Också någonting som Sir Ken Robinson trycker väldigt hårt på. Talar om att satsar vi på det så gynnar det alla elever. En rekommendation som avslutning.
omvärldsbevakningen är: jag rekommenderar er att skaffa ett Twitterkonto. Inte för att bli flitiga twittrare allihopa kanske, men kunna följa med och se vad som händer när nyheter publiceras. Och det är flera diskussioner. Så vad är det för pågående diskussioner som händer? Följa Ådalsskolan och varandra. Det kommer lite korta meddelanden här och var som kan vara intressanta. Informationsförmedling och omvärldsbevakning är det man kan använda det här till, och naturligtvis följa duktiga bevakare. Till exempel Stefan Paulsson som sköter omvärldsbloggen för Skolverket. Han är en väldigt duktig och flitig bloggare. Och samlar väldigt mycket material från runt hela världen. Låt eleverna följa en smidig informationskanal. Och sen finns det en möjlighet att publicera på flera sociala medier samtidigt för er som känner att ytterligare ett konto. För det blir bara mer och mer. Faktiskt, det blir fler och fler konton. Det finns liksom ett hyfsat spetsigt och begränsat syfte med det här. Och jag kan ombesörja både hjälp och stöd för den som vill komma igång och se vad är det för något jag ska hänga med på. Och det här är ingenting aktivt som man ska göra hela tiden. Även om den här bilden åker runt i sociala medier. Förnekelse, nyfikenhet, och så förstår man att det här flyttade bra för. Och så blir man lite obsessed. Och till slut, Art of Life. Men det finns det. Eller det är en intressant beskrivning.